Hei, kjenner dere på veien til episode 3 av Let's Play Minecraft, svenska. Med Grimintjot her. Og ja, vi skal fortsette på verden. Så ja, vi har 20 råbiffer. Råbiff. Ja. Det er bare mine her, senker hjulet bare. Siken, väder, bam, bam. Bam, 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 bam. Nu kör vi. Ja, detta är tredje episoden, så vi ska bara köra. Och börja med huset, som jag sa förra gången. Ska vi bara hugga ner alla bord där också. Så här tänkte vi ha huset, ja. Och då gör vi en waypoint här nog. Oj. Där. Waypoints, nej. Sådär. Hemmet. Så. Här ska hemmet vara. Så lägger man där. Ska jag lysa. Och där ska det finnas en pil här också. Sen när jag går för långt. Då visar sig en pil. Vart mitt hem ligger sånt. Jag kommer vilse någon gång. Det kommer man aldrig kunna göra nu. Wihoo. Så jag lägger min arbetsgreja nu. Arbetsgrejer. Så jag så. Vem? Det är någonting jag använder. Ja. Vi ska kolla vad det blir för något, för jag har ingen aning om det. Det är i alla fall renkött eller någonting, jag vet inte. Det såg ut som en ren från förra avsnittet. Ja. Ja. Funkar smart. Väldigt bra faktiskt. Det var väldigt bra. Och den dag jag spelar nu ut, klockan är 21:17 när jag ska snart lägga mig. 10. Alltså ni vet, skola. Jag hade lite lust om jag har ett avsnitt imorgon jag kan lägga upp. För jag gör så här att jag tar ett pass på när jag lägger upp dem en gång per dag faktiskt. Och då ska jag hunnit spela in lite grann. Men då hinner jag bara med en. Annars brukar det vara två. Sen på fredag också sen. Sen kommer jag på torsdagen. Och detta är onsdagen. Jag spelar denna. Okej, okay. Nu kör vi. Granträd. De har gjort granträd mycket mörkare, märkt. Okej. Okay. Det var jobbigt att vara inne sådär. Jag lackar sådär. Så vi tar och gör en till pickaxe. Det är bara så. Okej. Okay. Sådär, ja. Inte bättre om vi börjar direkt nu, eller? Och bygga huset. Just det, jag kommer också göra ett avsnitt på en annan som heter MC Next. Lite avsnitt där. Kanske 10, som är 20. Någonting sånt. Detta kommer vara mycket avsnitt på den här. Okej. Okay. Då vi spadar. Och så är vi lite snabbare. Oh my god. Hade vi skit på den här jorden, hade vi. Toggle down fall. Ja. Jag hade glömt när jag kom på det. Därför är det så himla bra med den där. Ta bort regn så inte laggar till. För det lägger ändå inte min dator. Jag vill ändå ta bort det.
det skulle hända. Kan man få lite seed. Tänker vi över det. Det här kan vi nog speeda upp nu så vi kör igång. Det kan ta lite tid. Så ja. Bort med er. Move the shit. Okej, vi tar bam bam bam, vi tar lite texture pack då istället. Vi tar smulter lisik, den suger. OCD, vi tar och testar den. Den är väldigt nice faktiskt. Ja. Där tar vi. Heilaren i alla fall. Det är söftig faktiskt. Okej. Ja. Jag kan inte bort trädet här. Jag gjorde det inte. Nej, vad den. Oops. Avsnittet här nu. Ja, det var inte så lång, men ja, i alla fall lång kan man säga. Så ja. Vi ses och ses i nästa video. Så ja, episode 4 kommer imorgon. Som sagt. Och vi ska ta bättre texture pack. Det här var inte bra. Kanske har något där. Fish pack. Ta bort den. Ja, faithful. Vi testar den. Jag kör med den istället. Ja, det gör vi. Det är väldigt nice texture pack. Ja, vi kör med denna som vi gjorde förut. Ja, och hej då. Och vi ses i nästa video. Så, hej då!